Hej, välkommen alla mina sexiga fucking gamlingar, så välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Vi är inne på Hellcase, vi har 1141 dollar i våran balans. Och vill du spela på sidan, glöm inte av att klicka på promokod. Skriv in min promokod Svensk Drama för att få gratis coins på sidan. Jag tror du får ungefär 0,7 dollar, vilket är riktigt nice. Så väljer du att deposita, klicka då på påfyllnad eller deposit på engelska. Skriv då även här in min promokod Svensk Drama för 10% extra bonus när du lägger in på sidan. Nu kör vi. Okej, boys, vi börjar med de nya caserna. Den här heter Deadly Sins. Vi smäcker in två stycken för 60 dollar. Så får vi se vad vi kan få. Så att Deadly Sins rullar och vi landar på två stycken Cyruxes. Och de ser inte så himla fräscha ut. Jag skojar bara. Den här kostar 100. Wow, vi gjorde jävligt bra profit på den här. Hur i milda Matilda är den värd 101? 136, så en riktigt nice profit börjar vi med. Men riktigt bra profit. Jag är så jävla dålig på att räkna, så att jag gör inte det. Men vi smäcker in en till och vi landar på en after image. Den är värd så mycket som 16, så liten minus. Men nice, vi rullar vidare till nästa lådorna. Nästa låda blir Ascendary. Ingen aning vad den heter, men Ascendancy eller någonting. Ja, den heter i alla fall någonting. Men vi landar på en Sugar Rush och jag antar att den inte är värd någonting. Och det hade jag nästan rätt i. 26 dollar fick vi tillbaka där. Vi smäcker in två stycken för 100. Vi får se vad vi kan landa på här. Kom igen, boys. Kom igen, boys. Och vi landar på absolut typ ingenting. Sandstorm AUG. Och ja, de var inte värda mycket. Vi gjorde lite minus, typ 55 dollar. Big L. Vi smäkar in en Eternal Eclipse som jag tror att jag kan stava rätt till. 110 kostar den och vi landar på en liten cold-blooded P90. Vad den är värd, det vet jag inte, men det var i alla fall inte profit. Och vi får lite sådana poletter som de har i eventet som stängs av om 10 dagar. Vi har 110, så jag tänker att vi kan ju använda dem. Men vi smäkar in två stycken för 220. Den här gör ont, men jag hoppas verkligen vi kan få någonting bra. Det verkar inte som det. Killer Confirm och Print Stream. Värdet av de här är inte lika mycket som vi gav in 102. Vi smäcker in upgraden, vi smäcker in båda och kör till en sexig liten Flipknife Brightwater. Och har vi lite tur med oss idag så vinner vi upgraden. Let's fucking go. Riktigt sexigt. En sexig Flipknife. Nu öppnar vi lite poletter, tycker jag. Jag tänker så här, vi använder våra poletter och genererar ett skin. Så att för att göra det lite spännande så kör vi all in på 120 poletter och genererar ett litet sexigt föremål. Och det vi får är en AK för 3,4 dollar. Så att inte så himla bra, men vad fan, det är gratis. Vad ska man göra? 3,4 får vi tillbaka. Smäcker in den och säljer den. Nu kör vi vidare. Okej, boys, vi går över till minicase. Vi smäcker in två stycken för, jag tror det var 60 dollar om jag inte minns helt fel. Och vi landar på en Golden Coil och en Neon Noir. Vad är den värd? Den är värd så mycket som 61 dollar, vilket innebär att vi fick nästan money back. Vi kör tre stycken för skojs skull. 95 dollar, minicase och... den där bluestilen hade inte suttit fel. Men jag tror att vi går ganska bra med back. Ja, det gör vi. Holy shit vad back vi går. Aj. Okej, så Hellcase har kommit med massa nya cases. Den här heter Grandmaster, kostar 75 och ser riktigt, riktigt sexy ut. Och skinsen ser också väldigt sexy ut. Vi landar faktiskt på ett rött item, kill confirmed. Förhoppningsvis är den värd någonting. Och oh my fucking god, holy fucking shit. Okej, boys. Holy fucking shizeballs. Det där är bra fucking profit. 591, nästan 600 dollar i ett litet kill confirmed skin. Holy fucking shizeballs. My godness. Det här var en bra låda, boys. Det här var riktigt bra. Grandmaster. Vi är top item som har pullat det där. 7,89x. Holy fucking shit, det där är nice. Grandmaster, big up till dig. Fucking love you, boys. Okej, vi rullar av till Eternal Case. 95 kostar den här, också ny case. Jävligt spännande, älskar när de lägger till nya cases. Dock inte så tur i den här, utan då får vi en print stream istället. 95 kostar casen, vi får tillbaka 51. Jag känner så här, vi smäcker in en till för att testa våran luck i den här casen. Och back to back print stream.
Ja, kanske inte det roligaste, men vad ska man göra? 55 tar vi tillbaks, vi går vidare. Okej, boys, den här heter Indomitay. Ingen aning hur man stavar. Vi kör 2 stycken för 100-ringen, jämnt och fint. Gillar det, $100. Och vi får en Guardian och en Phoenix Blacklight. Vad det är värt, det vet jag inte. Men ja, inte så mycket profit. Vi kör en till. Kom igen nu. Indomitable, alltså väldigt svårt att förklara. Men Red Lemonade tror jag är ganska bra. Är den i bra condition, kan den vara värd någonting? Nja, 58 minus där också. Vi testar och ser vad vi har i vår backpack. Vi har 2 stycken sådana här, så vi kanske upgrade. Vi har $600 USP och Brightwarden. Så jag tänker så här, vi smäcker in en liten upgrade. Och vi... Åh, oh, nice, vi vinner den. Let's go, Huntsman and I've stayed. Den är nice. Kanske kan ha en giveaway på den. Eller ska vi upgrada till en masterpiece kanske? Kan vi? Boys, vi har tur idag! Holy fucking shizeballs! Kanske en giveaway på den här istället. Okej, okay, let's go. Vi har totalt i vår backpack har vi $1,030 och nästan $500 i våran balance, vilket är ganska bra profit, så att riktigt jäkla nice. Okej, boys, vi avslutar med Undying casen. Vi smäcker in 3 stycken för 183 och kan vi avsluta videon med någon nice pull så blir jag glad, men det verkar som att vi får en masterpiece och lite annan bös och 108 får vi tillbaks, vilket inte är så mycket profit. Säljer dem och kör 2 till, $122. Kom igen, boys. Kom igen. Och vi landar på... Okej. Okay. 2 AVPs. Let's go. Det kan vara profit. Det är det inte. Det är inte profit. Vi satsar på en då. Kan vi få lite tur? Kom igen, boys. Okej. Okay. Inte idag, boys. Men $26 får vi tillbaks. Okej, okay, en sista då. Okej, okay, om ni säger så. Om ni tvingar mig. Okej, okay, en Electric Hive. Helt decent skin. Nice play skin kanske. Vad är den värd? 34. Vi gör så att vi går in till upgrade. Vi kollar vad vi har i våran balance. Och det är 165. Våran profit minskar. Men jag tänker så här. Vi kör en sista. Vi kör Brightwater. Och denna till en Deserted Blaze. Och sen stannar vi där. Boys, det där kunde inte bli en bättre video. Holy shit, vad sexiga vinster vi får idag. Blaze it, masterpiece, kill confirmed. Totalt har vi $1,300 plus 250. Så är ungefär $1,550. Vilket är en jävligt bra profit för dagens video. Våran giveaway för våra gloves som vi hade har dragit. Så att... vinnaren över glovesen är Mr. Winchester. Så big up till dig, Winchester. Tack så fan för att vi har varit med i min giveaway. Vi kommer att ha fler giveaways. Så att boys, glöm inte att subscriba för att hålla koll vilka videos som kommer upp. Och för att hålla koll på giveawaysen. Likea videon, kommentera vad ni vill se i nästa video. Så får ni helt enkelt ha en helt underbar dag. Och glöm inte av när ni ska deposita på Hellcase. Skriv in min promokod SvenskDrama för att få er 60-10% deposit bonus. Plus att ni kan delta i giveaways som jag har i framtiden. Tack så mycket. Ha det bra. Tja.